Sällan har vi sett en så bra första halva av ett tv-spelsår som i år. Och trots att lite drygt halva 2016 har gått så har vi sett både riktigt stora kioskvältare och skyhög kvalitet på indiescenen. Därför så tänkte jag att vi kollar in ett helt gäng spel som kan rädda vilken regnig sommar som helst. Vi börjar på hemmaplan. Malmö-studion Massive har äntligen släppt online-spelet The Division som bjuder på tajta eldstrider, teamwork och en tät stämning. En tidslukare av rang, men mycket trevligt i goda vänners sällskap. Vi stannar i Malmö, men nu på bärbar nivå. Twofold Inc. av Martin Jonasson är ett av de mest beroendeframkallande pusselspelen till mobilen just nu. Dessutom både ser det bra ut och har en härligt avslappnande musik. We were meant for this, Nathan. Uncharted 4, A Thief's End, får nog räknas till det absolut största spelsläppet hittills i år. Spelvärldens Indiana Jones, den charmige Nathan Drakes sista äventyr, är bombastiskt och storslaget och ett värdigt avslut på serien. Jag har undrat like different choices how we might ended up. No. I like the hand we've been dealt. När World of Warcraft-skaparna Blizzard släpper något nytt kan man vara säker på att det är av allra högsta kvalitet. Det lagbaserade skjutarspelet Overwatch är inget undantag och har tagit spelvärlden med storm under våren. One for my highlight reel. Suiting up. Köpenhamnsstudion Playdead gjorde succé med indiespelet Limbo för 6 år sedan. Nu är de tillbaka med Inside, som är precis lika mörkt, mystiskt och stämningsfullt. Ett av årets hittills absolut bästa spel tar dessutom bara några få timmar att klara av. Vi avslutar med något lite muntrare. I det supercharmiga Stardew Valley så kan du hitta lugnet i att sköta om en virtuell bondgård. Och det är riktigt mysigt att påta i trädgården, fiska vid havet eller utforska en övergiven gruva när regnet öser ner utanför.